Välkommen till geovloggen. Idag ska vi göra ett lite annorlunda avsnitt. Vi ska inte leta efter någon geocache. Vi ska utforska denna övergivna plats. Sätragruvan som ligger strax utanför Norrköping. Så fortsätt titta så får ni veta mer om den här gruvan och vad som gjordes här. Då har vi parkerat vid den stora vägen och ska bege oss in i skogen här framför mig. Till gruvkomplexet vid Sätra gruva. Gruvan i det här området var i drift mellan 1917 och 1919. Jag tänkte jag skulle berätta lite mer om platsen när vi kommer fram. Nu står jag här vid Sätragruvans anriksverk. Det var här man tog hand om malmen som man bröt uppe vid gruvan som ligger uppe i skogen där. Vi ska gå dit lite senare. Men först tänkte jag att vi skulle ta en närmare titt på det här verket och berätta lite mer om dess historia. Året är 1916. Europa är mitt uppe i första världskriget och Sveriges pappersindustri lider av brist på svavelkis. En nödvändig komponent för att framställa sulfit till pappersmassa. För att minska beroende av import beslutar man starta inhemsk brytning av svavelkis. I detta sammanhang bildas bolaget AB Kis som påbörjar gruvdrift i Sätraområdet. Gruvan, som är ett dagbrott, anläggs snabbt och anriksverk byggs intill för att bearbeta malmen. Planerna är ambitiösa. Bostäder för arbetare och tjänstemän uppförs och det finns visioner om att etablera affär, bank, apotek i området. Vid gruvans topp sysselsätts omkring 80 personer och även lokala bönder engageras för transportuppgifter. Malmen från gruvan transporteras med trallvagnar till anriksverket där det krossas och bearbetas. Vatten från sjön Glan används i processen för att separera svavelkisen från gråberget. Trots dessa ansträngningar visar det sig att kvaliteten på svavelkisen är undermålig och bearbetningen är ineffektiv. Stora mängder svavelkis går förlorade i processen, vilket gör verksamheten olönsam. Nu ska vi lämna de här övergivna byggnaderna och gå vidare till själva gruvan där man bröt malmen för nästan 100 år sedan. Så vi ger oss iväg. Däråt ska vi. När kriget tar slut 1918 minskar efterfrågan på svavelkis och AB Kis går i konkurs den 1 december 1919. Ett försök att återuppta verksamheten 1922, denna gång med fokus på att utvinna rödfärg från malmen, misslyckas också och gruvan överges för gott. Nu närmar vi oss ingångarna. Vi har en liten där och så har vi en större där. Jag tänker att vi tar den stora in och så får vi se om vi kan ta den lilla ut. Idag är Sätragruvan en plats där naturen har börjat återta det som en gång var människans domän. De två stora gruvhålen är vattenfyllda med svavelgult vatten som vittnar om den tidigare verksamheten. Resten av anriksverket finns kvar som övervuxna betongfundament i skogen. Området är idag populärt bland vandrare, historiskt intresserade och geocachare. Men det saknas informationstavlor och markerade stigar, vilket gör det svårt att navigera och förstå platsens historia. Här var det väldigt mycket vatten då. Se om vi kan ta oss in. Vi kanske ska försöka balansera mig in.
Sätragruvan är mer än bara en övergiven industriplats. Den är ett monument över människans strävan, tekniska utmaningar och naturens kraft att återta det som en gång var hennes. För den som besöker platsen idag är erbjuden en unik möjlighet att reflektera över historien samtidigt som man upplever den trollska skogen och de fascinerande lämningarna från en svunnen tid. Ja, här inne, när det här var täckt, innan fallet så bröt man malm här inne som man då tog ner till den här betongbyggnaden vi var vid förut, där man gjorde om den och skickade iväg den ut i världen. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat på det här äventyret och jag hoppas att ni tyckte det var intressant och att ni har lärt er något nytt av gruvindustrin här utanför Norrköping. Tack så mycket och glöm inte heller att prenumerera, gilla och dela inlägget, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!